Afton mina vänner, för er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike och vi befinner oss på Tantelundens husbilscamping. Ja, jag tror den heter så. Skitsamma idé. Tantelunden känner de flesta av er till. Och idag så tar vi då, i och med att vi är i Kungliga huvudstaden igen då, så tar vi en från Carnegiebryggeriet. Gör vi. Ja, typ Carnegiebröd. 100 watts IPA. Kan jag rekommendera för övrigt om ni tycker om IPA. Gillar ni IPA? Kör på den här, för den är god. Det är så här mina vänner. Den här helgen så har vi en världspremiär har vi framför oss. För oss i alla fall. Det är så att vi ska ju kampa med vårt lilla barnbarn ska vi göra. Och ska se om vi kan få en liten sneak peek på han här inne. Ser ni han där inne? Där. Det är Leon, vårt barnbarn är det som är med oss den här helgen. Och som sagt, vad, kommer ni hit och tror att det ska vara lugn och ro? Nej, det kommer inte vara det tyvärr hörni, som ni hör. Så det är när man försöker göra film hörni. Och det är så här att huset, nu ska vi se, ja, det höga huset där uppe. Det är ju Södersjukhuset, så därför så är det ganska frekvent med ambulansljud här. Och deras akutmottagningen ligger väl någonstans där nere, misstänker jag. Och det är ju också så att bakom här precis, jag vet inte om ni ser dem genom skogen. Jag kan gå upp och kolla i skogen här, hörni. Jo då. Här kan ni se. Här går ju tunnelbana och tåg och lite sånt där. Någonting sånt där tågliknande är det i alla fall. Men oj, pinne rätt gör facet också. Det var inte trevligt. Men hur som helst, Tantelundens husbilscamping då. Måste man tyvärr förboka. Man kan inte bara sladda in och tro att det här blir bra, blir det. Och platserna som man får, det är de platserna som finns helt enkelt. Så det är först till kvarn som gäller om man ska komma hit där. Så det kan vara värt att tänka på att man kanske inte får just den där platsen om man vill, utan då kan man få den här platsen. Och vi har faktiskt aldrig stått här bakom tidigare, har vi inte, utan vi har nog oftast stått den platsen här inne. Är rätt så fin är den faktiskt, där står den vita kabelbilen. Den är rätt så fin, har vi stått på. Då får man en väldigt stor gård där, för de har en liten stuga här de hyr ut också. Och sen har vi stått här på den här raden lite längre bort mot servicehuset har vi också stått. Det var det. Det låter mycket, men man kommer inte ifrån ljudet. Oj, vad som min. Man kommer inte ifrån ljudet, gör man inte. Så, men man kan samtidigt inte förvänta sig att stå mitt inne i centrala Stockholm och tro att det ska vara lugnt och skönt, för det är det inte. För det är ljud och det är flygplan som går rätt över här, dit bortåt, för där borta ligger Bromma flygplats. Och det är tunnelbana och det är trafik på, jag tänkte säga ringleden, men ringvägen, kan det vara det? Tror det är ringvägen som går här uppe, tror det. Lite osäker där, men skit i det. Och det är inget ställe man kanske sitter ute och myser på direkt heller när man kommer hit, gör man inte, utan det är väl huvudsak för att man ska gå och göra Stockholm och hitta på något skoj, gå ut och käka, gå på konsert, gå och kolla på Bayern som spelar lite längre bort där borta. Det är väl det som finns att göra egentligen. Jag vet att det finns några andra små fotbollsklubbar, inte mycket att lägga någon notis på egentligen, skit i dem. Nej, vi gör så här att vi tar och går in och myser lite, för jag tror att det är lite tacofredag är det också dags för. Och ja, lugna fredag också är det dags för. Men vi skiter i henne också, för hon håller bara på att väsnas en jäkla massa. Och som sagt, där har ni den lilla fripassageraren. Hej Leon. Hej. Det där är Leon, våran fripassagerare. Hej. Nu blir det full fart med tacomiddag här, blir det i vårat camp i alla fall. Och lite chill framför tvn. Och just nu så är det barnkanalen som är ägda, tror jag. Tror det är det. Nej, vi gör så här hörni, att ses vi inte mer ikväll, så ses vi imorgon bitti hörni. Så ska jag visa runt lite här faktiskt på stödplatsen. Husbilscampingen. Tror jag det heter. Ja, ses. Tja! Lökar. Vilken lilla stick.
god förmiddag får man väl säga, och för en gångs skull så har till och med undertecknad varit uppe väldigt tidigt på morgonen. Och det är huvudsaken med anledning av en liten sexåring som är med oss. Den där lilla karvaten. De är inte duktiga på att sova på morgonen, sexåringar, vill jag minnas nu. Ja, det blir ju sällan som man har tänkt sig när man är ute så här, och ja, det blir inte alls som man har tänkt sig. Men som tur är då så får man göra om. För återigen, den lilla sexåringen vaknar upp med lite prickar på kroppen. Så att saken vi hade planerat för dagen får vi nog ställa in faktiskt. Så att vi tänkte att vi skulle ta en liten promenad nu bara och se om vi kan hitta en lekpark eller någonting sånt där. Tror inte han kommer gilla att gå på Stampen kanske, eller något annat ölhak. Tror inte han kommer uppskatta det. Eller? Vi skulle ha gått på Junibacken hade vi tänkt. Jag har biljetter dit. Så. Ja, det var det va? Men vattkoppor har vi med oss i bagaget här. Vattkoppor får du win helt enkelt. Bra skit. Ja, vi går väl och ser om vi kan hitta på någonting annat. Men jag vet att vi ska gå och kolla efter lite lördagsgodis som inte annat ska vi göra. Eller hur Leon? Lördagsgodis ska du ha va? Ja. Gött. Vi går och spanar lite och ser om vi hittar något spännande. Upp, försiktigt här nu plutten. Så, vart ska vi gå? Jag tror vi går här va? Ja. Är inte det lättast? Nej. Och där. Jag gjorde så mycket. Jag har gjort det. Jag går tillbaka och ser. Jag ser ut ett berg. Ja, ja. Och så här är det inga. Ja. Hon kluffade faktiskt. Man inte får lite lovan. Ja. Jaha, istället för att gå på thai-restaurang så blir det ju pannkakor i husbilen istället för den unge herrn. Vad spelar du Leon? Jag har varit på Youtube. Kollar du på Youtube? Kollar du på farfar på Youtube? Inte? Va? Jag har inte laddat den. Nej, okej. Okay. Ja, vi får kämpa på får vi göra. Det var det gött att sitta i solen för första gången va? Den är inte den bästa, men det var det. Ja, helgen fortsätter ju då i traditionellt, inte som man har tänkt sig i alla fall. Eller klassiskt midsommarfirande väder i alla fall. Satt inne i bilen här och hade lite gött och tänkte, fan solen lös. Och hade vi en liten spot precis bakom bilen här där solen lös. Och vi är nu precis lagom hälla upp en weissbier och ett glas vin och sätta oss och njuta lite av solen och sen så kommer det där inglidande. Och det började dugga lite på oss, men det var det. Och bara packa ihop stolar och grejer och be oss in i bilen igen. Och nu ska jag ta och spöa både barnbarn och frun i ett sånt här litet mini-Nintendo som vi har. Ni ska få se det alldeles strax hörni. Och skitkul att träffa Frizon som står lite längre bort här borta. Han står, så vi kan se, där borta. Jättekul att träffas och kul att ni kommer fram och säger tjena mors i alla fall. Så att nu går in och spöar resten av resesällskapet i Nintendo gör vi. Så att nu ska ni få se. Så här gör man. Nu regnar det också. Nej. Jo. Jag ser inte det. Du kan vara på den här. Prova. Jag tycker jag. Ja men du är liten. Du kan ju inte ducka. Du behöver inte ducka för du är liten. Du hoppade så. Jag kommer inte ihåg om den power appen. Då så skriver man inte namn. Jag vet inte hur man ska göra.
Luna tårtan. Så ja. Så. Mm. Kommer du upp? Ja. Bra. Sådär. Kryp ner under täcket här nu. Godnatt, Leon. Godnatt.